Sofie Persson heter jag och jag jobbar sedan snart 15 år tillbaka som professionell styrelseledamot. Och i det så jobbar jag naturligtvis i styrelse och så tränar jag folk i styrelsearbete, skriver lite böcker och sådär. Och sen den tredje delen jag gör det är att vara rådgivare, konsultstöd i olika ägarrelaterade och styrelserelaterade processer. Ni som har varit med på styrelseutbildningen eller ordförandeutbildningen på Västsvenska Handelskammaren har ju träffat på mig där. För många undrar sådär, är det stor skillnad mellan företag generellt och familjeföretag specifikt? Och där är ju skillnader, men det är också mycket som är likt. Vi jobbar med affären fortfarande, man behöver vidareutveckla verksamheten, omvärlden påverkar. Det som är speciellt kan man säga generellt för varje företag och verksamhet är unikt. Men det som är speciellt med familjeföretag är oftast att man har en långsiktig och väldigt värderingsbaserad grund att stå på. Det gör också att man ofta är lite mer emotionell kanske, fast man inte upplever det så, som man behöver ta höjd för. Men det gör också att engagemanget är väldigt stort. Ett hett tips är våga ta hjälp. För i familjeföretag som jag nämnde tidigare också, så ofta så gör vi saker en gång och bara en gång, och då är det naturligt att vi inte vet exakt hur vi ska göra och att vi kan behöva en samtalspartner och en guide. Så våga ta hjälp så att vi designar den här processen. Nummer två är att låta det ta tid. För det ska man ju tänka på att när man familjeföretag, speciellt om man skiftar från en generation till en annan, så det är ju en process. Det är inte liksom en transaktion eller ett event, utan det är en process. Och den tredje delen som delvis är kopplat till det, men som är kanske lite tristare sida, tycker vissa familjeföretag. Det är ju att strukturera upp arbetet och se att vi organiserar oss så att exempelvis då familjen får sina möjligheter att träffas och ha ett forum för det, och att man är tydlig med vad är då styrelsens roll i relation till både familje och ägarråd och i relation till verksamheten, vd, ledningsgrupp. Så man kan vara tydlig med, för ofta överlappar rollerna som sagt, vilken hatt har jag vid vilket tillfälle. Det gör det också lättare till. Tips nummer 4. Kommunikation är superviktigt. Och rak och tydlig kommunikation är viktigt för att samarbetet verkligen ska fungera. Delpunkt till det, eller en helt ny, så är det heta tipset att man vågar vara olika. Det är en styrka. Det är inte meningen att alla ska vara lika bara för att man är familj eller bara för att man kanske har en tidigare generation eller två generationer tidigare förebild, utan våga vara olika och våga dra styrka av det. Så egentligen, summa summarum, utifrån ägardirektivet för den processen sätter ju scenen för alla de här tipsen. Så blir det sista tipset att våga göra nytt. Men tänk på att alltid sköta affären och evolutionen utifrån det som har skapat ett bra företag genom generationer då ofta. Lägg till och dra nytta av den entreprenöriella nerven framåt, så kommer det gå lysande bra.